Välkomna till Vånga kyrka, där vi ska fira gudstjänst. Tredje söndagen efter trettondagen. Och söndagens tema är Jesus skapar tro. Jag läser episteltexten från Romarbrevet 1, vers 16-17. Jag skäms inte för evangeliet. Det är en Guds kraft som räddar var och en som tror. Juden främst, men också greken. I evangeliet uppenbaras nämligen en rättfärdighet från Gud. Genom tro till tro, som det står skrivet. Den rättfärdiga ska leva genom tron. Vad är tro? Tro för mig är tillit. Tillit till Gud. Till någon som vill älska mig och alla människor. Som vill gott för allt liv. För allt som är skapat på jorden. Tro är mod. Mod att släppa in Gud i mitt innersta. Att låta Gud se hela mig. Mitt skratt, min glädje, min längtan, min saknad, min sorg, min vrede, min sårbarhet och min ensamhet. Mod att låta Gud älska mig som den jag är. Att tro på Gud är en längtan efter att få känna mig hel. Hel som människa. En längtan att tomheten och likgiltighetens utrymme här inne ska krympa och försvinna och ge plats för ljuset, för hoppet och tilliten. Tro, det är när jag känner att hela skapelsen hör ihop och att jag är en del av allt det goda som Gud har skapat.
och att jag är lika viktig och älskad som humlan, snöleoparden, havsörnen, floden, vinden och gräset. Jag tror att Gud bär hela skapelsen i sin famn. Gud, i dina händer vilar jag i tro. Vilar i din värme och i din ro. Varje brustet hjärta, varje skadad själ, famnar du i nöd och gör den hel. Och vi ber. Gud, i tro närmar vi oss dig, det osynliga men närvarande livskraft. När vår tro är famlande och osäker, ge oss tid att bli stilla och lyhörda. När livet trasas sönder och tron sätts på prov, ge oss kraft att ropa ut vår förtvivlan. När trons landskap vidgas i insikt och tacksamhet, fyll oss med glädje. Tro, jag vill känna morgondagen nalkas.
Gud välsignar er och bevarar er. Gud låter sitt ansikte lysa över er och är er nådig. Gud vänder sitt ansikte till er och ger er sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.